Och så kan vi rapportera om att en 6-årig pojke har omkommit i samband med att polisen i Texas sköt mot en kvinna misstänkt för bilstöld. En av polisens kulor gick rakt igenom en husvagnsvägg och träffade pojken i buken och hans liv gick alltså inte att rädda. Den misstänkta kvinnan som försökte bryta sig in i husvagnen dödades även hon i samband med den här skottlossningen. Poliserna på platsen ska ha uppfattat som att den misstänkta kvinnan var beväpnad och därför avlossat skott. Enligt Javier Salazar, sheriff i Bexar County, så ska både pojken och kvinnan inte ha varit bekanta med varandra. Utöver att den 6-åriga pojken befann sig ytterligare 2 vuxna personer i husvagnen. Händelsen inträffade i Church, som är en mindre stad cirka 2 mil från San Antonio i den amerikanska delstaten Texas.